like you, especially Ash. I like you. Special K. I like you. Har du kött färs med dig? Vad gör ni? Klockan har du frågat om kött färs. Ja, fan, klockan är över tre. Vilken jävla random fråga. Har du kött färs med dig? Har du, Lulle? Har du kött färs med dig? Slut. Är slut. Lika bra alltså. May I call you? Timmy, spela lite du då. Spela lite du då. Göra till liv. Vem tar din strip? Bidra din tid eller vila i frid. Varför är så många på jordplockade? Jag frågar dig, vilka har rätt till liv? Vem tar din strid? Bida din tid eller vila i fri? Ibland önskar man att man bara vågar dö. Varför slår sirener ut i blom? Samtidigt härjar krig. Varför dör folk av sjukdom som giv? Varför finns det ingen bot i vår upplysta tid? Varför är det regn på jord? När torkan den är här, du känner dig stor, unik och framgångsrik. Du förlåt din bror, gått över lik för att kunna komma hit. Då är det sant. Dock har fotot av ditt far, har du kastat bort din mor. Försökte leda dig rätt, men snett har du sett förbi. Vilka har rätt till liv? Vem tar din strid? Bida din tid eller vila i frid? Varför är så många på jord plockade? Yeah, yeah. Vem kallar du Marcus? Vem kallar du Puffan? Vem är din vän? Vem är din fiende? Vem lever för idag utan att pulla sig undan? Nu blir det väldigt kraft.
Andreas är ful och Ludde han är ful. Så Timmy är dum och Anton är snål och han är bro. Och Marcus är smart. Och jag och Marcus är bäst. Vi gör det lika bra. Det är så det är. Jag är så bra, jag är bäst. Och det är inte någon här som är bättre än mig. På pingis. På pingis. Lycka jag har en grym backhand och servar fett bra. Vilka är bra på sport? Vem kan slå hårt? En liten timme, men sen blir det blått. Tim sparkar fotboll som en gud. Det gör jag. Det står så gör man det. Han är ful. Låt Timmy spela lite. Ja, men jag sitter så jävla olämpligt. Ja, men sätt dig bättre då. Ja, eller hur? Du ska liksom bara resa dig så här. En halv meter. Eller vilket? Du, vart tog mina kinapuffar på vägen där? Jag tror att det går. Jag vet inte om det spelar. Det är jobbigt med en kamera, det är frustrerande. Nej, man skjuter den bara. Nej. Du, man ser inte ens dig alltså. Det är frustrerande. Det är för mörkt. Det är frustrerande, jävligt fel ord. Vad fan sitter det igen? Okay. Vadå, menar du att du vill slå på mig? Jag kommer ihåg ett år. Kan du visa mig? Giv och Amor. Fjärde slaget. Ja, är det här bra? Vad är det här? Nej.